Hej! Jag tänkte så här, jag tycker ju inte att det är speciellt kul att laga mat. Och därför tänkte jag, men då kanske jag ska dra igång någon liten sån här extra grej. Att en gång eller två gånger i veckan så ska jag göra lite mat ur någon av alla mina 100 kokböcker som jag köper varje gång det är bokrea. För jag tänker så här, oh men gud, det blir så enkelt, för då kan jag bara följa ett recept. Men sen så kommer jag liksom aldrig till att göra det. Så att nu tänkte jag att nu ska jag faktiskt göra det. Så idag så har jag tagit fram Zeinas Kitchen, recept från Mellanöstern. Och det som jag ska börja med är ezme. Och det är en turkisk tomatsallad. Så att jag har stått nu och skalat 6 stycken tomater. Och nu ska jag gå vidare i receptet. Och jag tänkte att jag lägger in så att ni får se liksom receptet. Jag måste bara läsa och se så att jag får göra det. Jag löser på något sätt så att ni får en länk eller någonting till det jag gör. Kanske via liksom Zeinas egna sida så att det inte blir någon så här weird grej. Hur som helst, jag håller på med ezme, jag har skalat tomaterna. Så att nu ska jag dela dem i klyftor och skära den hårda skälkfästet och skära bort det hårda skälkfästet. Så att, ja, jag bara kör och sen så kanske jag babblar lite under tiden. Annars får ni, ja, ni löser det säkert. Skär, nu ska vi se. Så. Har vi någonting som vi behöver köpa bunkrar, babe? Har vi något som jag kan lägga det här i nu då? Vad är det? Så har vi någonting som jag kan lägga det här i nu då? Vart hem? Jag kan hämta fram till dig. Ja, du är snäll. Behöver du båda de här? Ja, men jag tror att jag behöver den där stora bunken också. Här är fyllt med silver. Ja, men släng silvret. Har vi plåster hemma? Jag tänker ifall att... Det är inte så osannolikt att jag skär mig. Alltså det här med matlagning, det här är varför jag inte gillar matlagning. Tomatoes everywhere! My god! Kan man vara en klumpigare människa eller? Fan! Kan man odla de här? Det kommer fram här ju. Om det här är paprika. Ja, jag tänker att vi kan testa och bara torka fram och plutta ner i jord och se om vi får någon paprika. Kan ju vara gott att slippa köpa, men då får jag nog göra det snart för det ska ju förodlas inomhus.
Fan vad sugen jag blev på mojito nu. Du kan inte. Vad vill katten? Kom igen då. Oh my god. Den var inte att leka med. Vad är problemet? Alltså kom och lukta på det här, babe. Det luktar dröm alltså.
Känns som jag är i ett kök i Turkiet och bara när Anne i köket står och lagar mat och jag står bredvid och vill äta upp allt. Alltså hur jävla läckert ser inte det där ut? Alltså det är ju en dröm. Okej, då är den klar. Men snälla kisskatt, jag har inte tid med dig. Du har mat, så ät upp den. Nej, jag vill inte höra, du kan gå härifrån. Vill du ha med din färs eller med, du vill ha med din va? Ja. Och du vill ha med, det är inte lammfärsen nu, det är nötfärsen. Mm. Då tar jag ut lite grann som kan vara till min vegofärs. Ska jag göra hela av det här? Ja. Stacks kok. Nu ska den här stå och vila. Rumstempererat 30 minuter eller i kylen i 2 timmar. Så jag tänker rumstempererat då. Det är väl så att alla kryddorna ska kunna dra till sig.
idag. Ja, det blir ju ingen shish kebab till mig i alla fall, för att den här gick sönder och jag vet inte om det är glasflyttar i det där. Så. Då sådär. Var det något att ha? Jävlar vad det var. Var det? Mm. Vad bra. Det var inte för syrligt. Vad bra. Ham nam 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 nam. 1-10. Det blir fan 10. Yay!